foto Simon HASTEGRDBILDBIRNHOCKEI 23 mars 2018 klockan 15 och 10 i januari inledde AIK Hockey AB en ny emission med syfte att få A-laget tillbaka i SHL. Nu är nyemissionen avslutad och det blev succé. Vi är väldigt tacksamma, säger klubbens vd Anders Olsson. AIKs säsong blev ett misslyckande, laget siktade mot SHL men slutade med en fjärde plats i slutspelserien. Istället får de se ligakonkurrenterna Leksand, Oskarshamn och Timrå göra upp om de platserna i svensk hockeys finrum. Men det är inte bara dystra miner i klubben, den nyemission aktiebolaget inledde i januari har nu gått i mål. 3072 personer blev delägare i AIK Hockey, vilket resulterade i att klubben fick in 9 miljoner kronor. Vi är väldigt tacksamma över att så många valde att bli delägare i AIK Hockey, säger klubbens vd i ett pressmeddelande. Stjärnor på väg in. Klubbens mål var att samla in minst 6 miljoner kronor som skulle hjälpa föreningen mot SHL. Med det extra miljontillskottet kan nu sportchefen Anders Gotze bygga truppen för nästa år. Och som Sportbladet tidigare kunnat avslöja är det stora namn på gång. Tre Kronor-stjärnan Dick Axelsson är i samtal med AIK och vill gärna flytta hem till Stockholm. Även Karlskronas Mattias Guter och Modos Patrik Karlqvist sägs vara på väg in. Guter var nyckelspelare i playoff-serien mellan AIK och Karlskrona 2016 och kommer från en stor AIK-familj. Anders Gotze har tidigare sagt att nyemissionen möjliggör värvningar av den här kalibern. Nyemissionen har varit lyckosam och givetvis är den till hjälp för att fortsätta satsningen, säger Gotze. Hockeyallsvenska lagen med flest säsonger i eliten 00, 4123 mars 2018 klockan 15 och 10 artikeln handlar om.